och suga paket. Aldrig kommer sagans prins som han är klädd i lins till en transvestit. Diamant, det går briljant. Man lätt kan få på knä i guldrami. Jag är en transa i lyxförpackning och jag kan snart att det var smart att bli en trans. Och jag har gjort mitt val en transa i snyggt fodral. Jag är en transa i lyxförpackning. Jag är en transa i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad till sockerbit. En liten honing i guldbefattning. Det är kararnas ideal. Där kan de välja mellan att slicka röv och suga paket. Ja. En man som kan reklam, som packat upp sig väl på en pedestal. En transa, ingen tjejbrud, nej, en transa i snö.